Hallå allihopa och välkomna till lite GTA. Idag har jag med mig Miss Liten igen. Hej. Hej. Vi testar på det här nya game-modet. Tiny Races. Vi har typ inte spelat det överhuvudtaget. Det här kommer bli intressant. Där var den här då. Men kör inte in i mig nu. Men. Nej! Jag fick sladd. Och du med? Nej. Det kommer inte du komma ikapp mig. Du måste in i ringen annars kommer du explodera. Stanna då. Nej. Stanna. Du måste stanna. Nej. Här är vi inte snälla eller? Amen. Men sista spelet, alltså den där ringen, den är för snabb eller vad man ska säga. Man kommer ju aldrig hinna ikapp i ringen igen, liksom. Okej. Men sluta. Nu är det kört. Ja. Nej! Oh, träffar min sin. Nej. Nej. Yay! Jag vill skjuta dig, jag vill inte bara krockas. Du kör normalt då? Ja. Det var inte snällt. Ja. Missar jag. Nej, nej, du har motorcykeln! Kör inte om mig. Oh, vad händer? Vi är båda ute! Nej! Vad händer? Vem kommer vinna? Du dog före mig. Oh! Vi är båda flög ut. Det var fult. Ja. Vad är denna runda ska jag ta? Kommer landa på dig. Oh. En motorcykel. Ah, det är det. Hej då. Du har kört för dig. Tre sekunder. Ska jag vänta in dig? Ska jag vara snäll? Ja. Oh! Kom då. Vad gör du? Vad händer här? Nej! Ser du, det där får man för att vara snäll. Nej, det är inte vara snäll. Jo, det tycker jag. Det här känns inte som GTA, det här känns som något Nintendo-spel typ. Bom! Jag tycker det. Nej. Som bilbana, vad heter de? Bilbana, de. Ja, som man använder spaken, ja precis. Ja. Vad hände? Va? Hade du någon missil eller? Jag fattar inte. Ja. Jaha. Detta går bra. 3-3. Får jag den här jäkla bilen igen? Shit, det går ju snabbt. Nu för någonting. Vad fick jag ens? Jaha, missil fick jag. Nej! Du har tur att du dog för jag åkte ut. Och så börjar man alltid på samma ställe? Nej, eller? Nej, jag tror man börjar där man typ dör. Ja. Nej, jag har miss... Ja. Den där motorcykeln är så äcklig. Det räcker bara att nudda det där säcket så gör man inte ens. Vänta, draw all racers. Det var oavgjort. Ja, fick jag in min missil på dig? Måste jag ha fått. Kan vara att jag dog av din sprängning. Mm,
Oj! Kunde du flyga? Det är Runa. Det har jag aldrig sett för. Jag kommer inte komma över för att jag bromsar. Och du dog ändå. Ja. Vad dog du då? Jag åkte ut. Trevligt! Vann jag matchen nu? Japp. Detta var inget kul spel. Oh, jätteroligt. Vi tar en paus för det kommer säkert ladda jättelänge. Så där, då är vi tillbaka igen. 1-0 till mig. Vad är det här för trött bil? Ser inte ut att gå snabbt. Nej, hon har svarat för bil. Du kör ifrån nu. Ja. Får vi slipstreama den? Inte putta sig. Men... Hold the order to lock back. Jag kan inte skjuta. Eller var det du som fick? Jag fick den. Jaha. Oh, jag är på väg ut. Jag måste skjuta upp hela dig. Jag kan få mig. Men du tar ju alla checkpoints. Jag också. Men så åkte jag emellan då. Det är det nog längsta vi har åkt, tror jag. Jag tror jag också det. Och jag ramlade också! Nej! Nej, var snäll nu då! Hörru! Lätta bagage... Åh, tack. Du vet den där missilen du sköt fram, den kan du skjuta bak också. Okej, vadå? Om du trycker på ena, högra joysticken och sen skjuter. Okej. Okay. För då kollar du bakåt. Ah. Nej, vänta nu. Hallå. Hallå? Nej. Jag står stilla. Ja, 3, 2. Nu. Nej, jag missade. Jag skulle skjuta dig nu. Men nu åker jag ut ju, eller? Nej! Oh, vad nära. Roligt. Det var ju riktigt långt faktiskt. För att vi är snälla mot varandra. Ja. Annars hade detta tagit slut snabbt. Ja. Jag gillar inte den där ringen, den är för liten. Men det hade varit kul om man inte haft ringen och så bara haft ett mål. Jo. Nej. Ah. Med en slips ju. Nähä, poäng är slips. Oh, nej! Jag trodde jag skulle hinna förbi den. Åh, vad säg min bil starta. Jag märkte ju när jag och Karin körde. Jag fick alltid börja lite tidigare än han. Av någon konstig anledning. Fusk. Ja. Ska du ligga på mig och göra? Ja, men... Men, nej. Okej, jag kommer iväg. Nej. Nu har du kört. Nu smäller det! Nej! Oh, jag kom in i den! Oh. Vad gjorde du? Jag snurrade. Alltså, det var en millisekund kvar. Är du motorcykel? Mm. Oh, nej, jag sladdade. Jag sladdade. Oh, du vet vilken tur jag har alltså. Jag trodde det var helt kört och sen sladdade du. Fan vad tur jag. Fusk. Du har tjuvtränat på detta. Jag körde en gång dit. Okej, 2 tror jag. Kan det vara.
jag ska skjuta på. Men tog du min check? Men så kör jag in i väggen. Det är en osynlig kant. Och nu är det kört. Det är smal det. Jag har sagt ännu nej. Jaha. Du missar också. Ja. Kör framför mig. Ah. Bra. Jag skulle precis släppa bomben. 3-2. Du kommer från skitsnabbt. Nej, va? Det hände ingenting. Du får inte rakt på. Nu då, slipstream. Nej, va? Nej. Nu är jag kör. Jag står stilla. Kör. Nej, men... Där kommer en bomb. Oh. Jag missar motorcykeln. Mm-hmm. Jag ska man krockar alltid ja, men. Där. Men. Ah. Oj, vad är det jag såg ut? Skit förbannat. Ah, du fick den. Ska du? Ej! Nu är det kört. Uff. Jag var på hörsnibben där. Oh. Varför stannar jag? Det kan man fråga sig. Jag vann där. Det där får nog räcka för idag. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, kommentera och prenumerera. Då skulle jag bli jätteglad. Så syns vi imorgon. Hej då! Hej då!